Välkommen till Källingby, jag heter Elisabeth och välkommen ut i en höstig trädgård där vi idag ska ta hand om det här som är aroniabär. Vi har haft några frostknäppar, det är början av november nu, så nu är det dags att plocka in, så ska vi göra en aroniasylt på dem. Så häng på! Aronia är ju en av de här bären som är väldigt rika i antioxidanter. De är mycket färgämnen i dem. Vilket visar sig när man plockar att man blir alldeles röd om fingrarna. De lossnar väldigt lätt. Jag tar egentligen bara och kramar lite på klasarna. Så hoppar de loss. Bunken är full. Men det finns en massa bär kvar fortfarande på buskarna, så jag får gå ut och plocka mer sen som jag kan frysa in. Men det här kommer räcka mer än väl för att göra sylt. Vi ska bara plocka med oss lite äpplen in också. Så 2 stora bunkar med bär blev det. Nu ska vi skölja av dem. Sen så ska vi se om det är några små stjälkar som sitter kvar som vi ska ta loss också. Så kommer jag frysa in ganska så mycket av det här. I det här receptet så ska jag ha 1 kilo bär. Och väger upp. Hämtar och skördar bären. Där har vi 1 kilo. Mer. Så. Och sen ska vi ha 1/2 kilo äpplen i också. Så jag ska ta och skala och dela upp i bitar. Så! Då tjofsar vi ner de här också i grytan. Till det här nu så sätter vi till 1 deciliter vatten.
Och sen så ska vi ha i 900 gram syltsocker. Så. Sätter vi det här på spisen. Nu ska det här få koka upp. Sen ska det få koka en 10 minuter, en kvart. Och under tiden så ska jag fortsätta och rensa de bären som är kvar som jag ska frysa in. Nu när den har kokat klart så föredrar jag sylten lite mer homogen. Så jag brukar stavmixa lite. Så där någonting. Och det sista vi har in innan vi lägger dem på burkar är en skvätt citruslikör. Jag har lite limoncello. Har man inte eller vill inte ha i likör så kan man ha i citronsaft istället. Och här är det inget exakt mått, det är bara lite på håsor där. En skvätt. Nu rör vi runt det lite. Så ska vi ta fram burkarna som har stått i ugnen på uppvärmning och börja fylla på. Och så fyller vi på så vi har ungefär 1 centimeter kvar ut i kanten. Blir en liten burk också. Så torkar vi rent kanten. Lite vinäger. Sätter vi på locken. Och slutligen så ska vi omkonservera dem i 10 minuter.
har vi nått upp till det mörkgröna intervallet på min ångkonserverare här. Så nu kan jag sätta igång tidtagningen på 10 minuter. När tiden har gått så är det bara att stänga av plattan och lyfta på locket. Försiktigt så man inte får ångan på sig. Och sen får de stå här i 5 minuter och vänja sig lite vid rumstemperaturen innan jag lyfter bort dem. Nu kommer de här burkarna få stå här över natten och svalna. Så imorgon så tar jag av klämmorna på dem. Och de som har varit observanta har sett att jag har 3 klämmor på. Normalt när man vattenbadskonserverar eller ångkonserverar så behöver man bara ha 2. Men mina klämmor har börjat bli lite dåliga i spänsten så jag föredrar att sätta 3 på för att få säkra sidan. Sen har jag en liten burk som jag ställer direkt in i kylen. Det är så pass lite i den. Så hoppas jag om ni har aronia att ni testar det här receptet för det är ett jättegott recept på aroniasylt. Då säger jag tack för den här gången så syns vi i nästa video. Hej så länge!